Mina kära bröder och systrar, igår läste vi Lukas evangeliet kapitel 24. Berättelsen om de två männen som var på väg till Emmaus när Jesus mötte dem och talade till dem. Och till slutet, medan de åt kvällsmaten, middag, så bröt han brödet. Och deras ögon öppnades och de kände igen honom. Idag, dessa två män kom till Jerusalem för att berätta för andra. Och medan de berättade så kom Jesus också mitt ibland dem. Det vi kan lära oss är att påsktiden är uppfyllelsetiden. Det är en tid då allting som Jesus hade redan lärt lärjungarna började komma till uppfyllelse. Till exempel, när han var med dessa två män som gick till Emmaus. Två saker. Han talade till dem och dessa män själva sa, brann inte våra hjärtan när han talade till oss på vägen. Och det här med vad vi gör i heliga mässan, alltså ordets liturgi. Att Jesus är den som talar till oss. Jesus är närvarande i hans ord. Och sen, när han bröt brödet, alltså eukaristins liturgi, och de kände igen honom. Och som jag sa i Luleå, att det visar oss att den uppståndne Herren säger till oss, jag är med er alla dagar till tidens slut. Och han är med oss på olika sätt. Men på en verklig sakramental sätt är han med oss i den heliga eukaristin. När vi bryter brödet och vi förstår att prästen som leder oss i mässan gör så in persona Christi. Det är Kristus själv som firar mässan, men han gör det genom prästen. Han använder prästens mun, ögon, händer för att fira mässan för oss. Och det är därför varje gång Jesus Kristus genom prästen bryter brödet, han är närvarande i den heliga eukaristin. Någon frågade kardinal Francis Arinze, vad är det största gåvan som Kristus lämnade för sin kyrka? Och han svarade, den största gåvan som Kristus lämnade för sin kyrka är den heliga eukaristin. Därför att den heliga eukaristin är Jesus Kristus själv. Och vi ser det vittnesbördet som dessa två män gav under stryker vad kyrkan lär ut. Och idag, det är en annan aspekt av den heliga eukaristin som händer. Att Jesus Kristus uppfyllde det som han lovade lärjungarna. Där 2 eller 3 är samlade i mitt namn, där är jag med dem. Där 2 eller 3 är samlade i mitt namn. Lärjungarna plus de 2 som var inte apostlar, för de var lärjungar. Och de kom från Emmaus tillbaka till Jerusalem för att berätta för de 11. Varför 11? Därför att Judas Iskariot var inte längre med de andra. Han hade tagit livet av sig. Så de 11 som samlades i ett rum i Jerusalem var där när dessa 2 kom tillbaka från Emmaus. Och medan de samtalade om vem de samlade i Jesu namn. Där 2 eller 3 är samlade i mitt namn. När samlas vi i Jesu namn?
Vi samlas i Jesu namn när vi samlas som en församling för att be tillsammans. När vi samlas för att göra som vi gjorde under hela fastetiden, för att göra korsvägsandakten. När vi samlas att be rosenkrans. Men mest när vi samlas för att fira heliga mässa, då är Jesus mitt ibland oss. Ja, han är inte synlig som apostlarna såg honom. Men han hade lämnat åt dem att gå och sprida budskapet om honom. Och jag sa det till folket i Boden, tror jag. Jag talade mycket om att man kan komma och be i kyrkan. Att komma inför allra heligaste sakramentet. Därför att Jesus Kristus är där. Jesus Kristus är närvarande. Där heliga eukaristin är. Och därför är det så viktigt för oss i Piteå. Och jag vill att vi alla ska be. Så att vår biskop som älskar oss ska godkänna att vi köper den här byggnaden, den här kyrkan. För vi som bor i Piteå skulle kunna tillbe Jesus inför allra heligaste sakramentet. För så snart biskopen säger ja och vi betalar, så ska vi installera tabernakel här. Så när biskopen kommer i maj, så kommer han att inviga kyrkan. Så det blir en katolska kyrkan, den tredje i Norrbotten, i Luleå, i Boden och nu i Piteå. Be med mig att Gud ska hjälpa oss för det. Det är så viktigt. Man kan be hemma. Är Jesus där? Ja. Man kan be med sin familj. Är Jesus med dem? Ja. Men när man kommer inför det heligaste sakramentet, det är liksom man är 100% säkert att Jesus är där med dem. Där 2 eller 3 är samlade i mitt namn, där är jag mitt ibland dem.